Filmen vi ska se visar hur Johanna Fritzell använder Reading to Learn-pedagogiken för att lära sina elever i klass 4 hur man beräknar omkretsen av likbenta trianglar, alltså en matteuppgift. Reading to Learn-pedagogikens 3 nyckelsteg har Johanna planerat noggrant. Det är för det första att läraren visar. Det steget har i sig 4 moment. Först förbereder Johanna för uppgiften. Sen läser hon uppgiften för eleverna på teckenspråk. Eleverna identifierar och markerar nyckelinformation. Och slutligen visar Johanna hur man löser uppgiften. Det andra steget är att eleverna övar med lärarens vägledning och stöd. Och det tredje steget är gemensam konstruktion av en skriftlig instruktion på hur man löser den här typen av uppgift. Nu får ni kolla hur Johanna först förbereder eleverna genom att förklara uppgiften och sen läser den detaljerat samtidigt som de tillsammans identifierar viktig information för att kunna lösa matteuppgiften. Det här är 4:e klass. Vi har en tid nu jobbat med geometriska former och just nu är det omkrets vi ska jobba med. Vi har tidigare jobbat med rektangel och den här gången ska vi jobba med triangel. Familjen har en trädgård och de ska sätta ett staket runt trädgården. De ska köpa, men de måste veta hur mycket staket de behöver. De måste räkna på det. Men vilken form? Jo, det är en triangel. Trädgården ser ut så här. Textuppgiften har en bild på en triangel. Den bilden måste vara med. För utan bilden så går det inte att lösa matteuppgiften. Ja, triangeln ser ut så här. 60 meter och 40 meter. Ni ska räkna omkretsen. Texten som jag visar översätter jag till teckenspråk. Och när det är färdigt så diskuterar vi vad som är viktig information i texten. Nu ska vi hitta viktig information i den här texten för att ni ska kunna räkna sen. Vad ska familjen göra med sin trädgård? Jo, de ska sätta ett staket runt den. Men hur mycket? Det måste vi veta. Kan ni hitta den frasen? Varsågod. Bra, tack. Ja, nu vet vi att familjen vill veta hur mycket staket. Men jag undrar, vilken form har trädgården? Jo, det är, så många. Varsågod. Det är en triangel. Triangel. Kan ni hitta ordet? T-R-I-A-N-G-E-L. Kan ni se det? Varsågod. Bra. Enligt Reading to Learns principer så går vi igenom texten gemensamt där vi räknar tillsammans. Och vi gör sådana uppgifter tillsammans flera gånger, mer än vanligt. Och då ser eleverna vad läraren gör och kan ta det till sig. Och så gör de likadant själva sen. Triangel. Hur långa är sidorna på triangeln? Kan ni se det? Varsågod.
60 meter och 40 meter. Bra! Ja. Reading to Learns principer för både svenska och matematik, alltså det är samma principer, men det är lite annorlunda när det gäller matteämnet. För där måste vi fokusera på viktiga ord för att kunna lösa matteuppgiften. Bara det. Men det är samma principer. Som att det är viktigt att förbereda, läsa igenom texten, välja viktiga ord och markera. Kan ni se ordet sidorna? Bra! Vi har 2 långa sidor på triangeln som ni ser här. 60 meter. Och en kort sida som är 40 meter. Då vet vi det. Vad är det sista då som talar om för oss vad vi ska göra? Vad ska vi göra nu? Ja, det är omkrets. Rätt, precis. Vi ska räkna omkretsen. Ja, bra. Kan ni hitta ordet omkrets? Kan ni se det? Bra. Nu vet vi att det finns viktig information i den här texten. Vi behöver veta hur mycket staket och vi får veta att det är en triangel, alltså trädgården. Trädgården är i form av en triangel. Vi får veta sidorna, hur långa de är, alltså 60 och 40. Och så ska vi räkna ut omkretsen nu. När alla tillsammans har identifierat viktig information så visar Johanna hur uppgiften ska lösas, steg för steg. Den här texten är väldigt luddig. En triangel ser ut så här. Den har 3 sidor. Men här får vi bara veta 60 och 40 meter. Och då måste vi tänka så här. Den långa sidan är 60. Det är ju längre än 40. Och den här sidan är ju lång. Och den är också lång. De är lika långa. Och det betyder att de båda är 60 meter. Den korta sidan, ser ni, är 40 meter. Så då skriver vi den här. Omkretsen som vi ska räkna ut. Hur ska vi göra det? Ja, 40 plus 60 blir 100. Bra, okej. Vad säger du? Jag brukar tänka på att 6 är kompis med 4 och det blir 10. Och så lägger man på 2 nollor och då blir det 100. Sen 60 plus, då blir det 160. Ja, rätt. Vi ska addera så att vi får summan. Ja. Johanna skriver först på tavlan för att visa eleverna som sedan skriver av proceduren. Summan blir alltså svaret. Och vad blir det? 160. Bra. Bra. Nu ska vi skriva svaret. Och vad skriver vi då? Triangeln är 160 meter lång. Okej. Nej, omkretsen. Ja, bra förslag. Så kan vi göra. Ord inom matematiken, till exempel tecknet för omkrets,
vi måste också jobba med hur man bokstaverar det på svenska så att de känner igen ordet när de ska läsa det sedan. Nu är det dags för eleverna att öva under Johannas vägledning och stöd. Johanna ger eleverna nya uppgifter som löses på samma sätt som den tidigare de jobbade med. Kan ni visa hur ni räknar det här? 40 plus 40 blir 80. Och sen 80 plus 20. Summan 100. 100. Bara 100 meter. Bra! Nu vet ni. Då kan du gå och sätta dig igen. I slutet av lektionen, när eleverna har övat på att lösa flera liknande uppgifter, så ber Johanna eleverna att tänka tillbaka vad de just har gjort för att lösa uppgiften. Eleverna svarar och Johanna skriver utifrån detta en instruktion på hur de ska lösa liknande uppgifter i framtiden. Ifall ni glömmer den här uppgiften, hur man ska räkna ut omkretsen, så ska vi nu skriva en instruktion. Vi går igenom en gemensam instruktion så att de vet hur de ska göra uppgiften nästa gång de får en uppgift om omkrets. Hur var det nu man skulle göra? Då kan de gå tillbaka till sin egen instruktion. Vad gjorde vi först? Och den berättade. Ja, vi läste texten. Jag läste texten och ni läste texten. Det andra vi gjorde då, vi markerade. Ja, vi sökte och hittade viktig information och så markerade vi det. Det är rätt bra. Vad gjorde vi sen? Det tredje. Vad var det? Vad säger du? Ja, vi skulle summera. Ja, men rätt. Vi adderade och så fick vi en summa. Bra. Och det fjärde då? Sen så svarade vi. Vi skrev ett svar. Ja, det stämmer. Vi summerade och svarade. Bra. Så där. Det är bra att ha varsin att ni skriver, för att sen i framtiden, om ni glömmer, så kan ni alltid gå tillbaka till er egen instruktion så att ni med hjälp av den får veta hur ni ska göra. Framöver så ska vi flera gånger jobba med den här typen av uppgift, och sen kan jag börja släppa det och de kan ha varierade uppgifter där de kan jobba i par, eller om de klarar så kan de jobba själva med olika varierade uppgifter. Och sen kan jag släppa det mer och mer och att de kan räkna själva sen. Och sist, ja, summan blir omkretsen. Bra! Hej då! Hej då! Vad som är bra med Reading to Learns principer när det gäller matteämnet, det är att många elever, både hörande och döva, är obekväma med textuppgifter. Då är det bra att ge dem verktyg till hur de kan hitta den viktiga informationen i texten och utifrån den sen lösa uppgiften.